jag vet inte vart jag vill. Har du gjort den terrängritten? Nej. Gör den. Vart är den då? Är det den här? Ja. Okej. Okay. Så, vi kommer nu. Oh, jag sprack in. Kör man ensam eller kör man med kompisar? Jag tror man kan se varandra här inne. Tror jag. Vilken? Ja, du det! Oh my god. På hemsökta terrängrytten. Alltså, jag är lite... stack nu utan mig. Ja, men det kom. Vi väntar på dig. Jag är lite alltså... nervo faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Den här är... Alltså, jag är livrädd fram. Hej, nu är du här, Zoe. Ja. Jag kanske inte ska stå i dig. Så. Okej. Okay. Jag är redo. Okej. Okej. Kom, nu ökar vi lite. Okej, okej. Inte full fräs, va? Nej. Okej. Okay. Nej, du vet aldrig vad du kan sätta på. Nej. Ja, ditt ex kan ju vara. Åh, gud. Nej, men... att hon jävlar. Okej. Okay. Det är okej, Gunilla. Oj, nu blev det vanligt när det regnade. Ni försvann! Nej, vi är här. Vi är här. Okej, jag kan inte se er i alla fall, så att jag är ensam. Men vi är bak. Jag är framför dig nu. Okej, ja, men jag det har känns animation. Bra. Nu kom regnet. Men jag har också... Det ligger en häst här! Ja, man kan hoppa på den först så försvinner hon. Va? Var du otrevlig? Han pluffade! Jag såg ju det, jag hoppade ja, jag trodde du menade typ att jag skulle lämna min häst för att gå och sätta mig på den hästen. Alltså, du hästen. Nej, inte riktigt så. Ja, men du sa att man kunde hoppa på den. Jag kom så ur från ingenstans. Jag hoppa på den. Inte hoppa på den, men hoppa på den. Och där kom Sture. Ja, jag är här. Ja, du är här. Ser du oss nu? Ja. Okej, men där ser jag. Vi får trava, annars så försvinner. Ja, men oj. Vad händer här? Oh my god. Det är en massa vargar och en människa och två människor. Oh my god, you're so evil. Fuck off. I will save you. Oj, oh, jävlar i dasens röva. Oj. Okay. Vad hände? Det kom upp en röd vägg. Och det ser jättespöklikt ut här. Oh my god, om du går nära kanten här så blir det rött. Ja. Den fick jag inte innan. Uff. Det var någon uppe på berget där. Där uppe. What? Det stod ett spöke. Var då? Där uppe på berget. Uppe på berget. Kan man inte rida upp dit? Jo, vi är på väg dit. Jaha. Eller vart? Varför springer du med fel håll? Men jag ser er ju inte. Höger. Rakt fram. Okay. Och lite vänster ut på stigen. Okay. Och så stannar du. Okay. Och så tittar du upp på vänster på berget. Oh my god, ja, du har rätt. Oh, it's all creepy. Jag får flashbacks till våran blomrunda. Fast det här var lite långsammare. Här är Igor. Igor! Oj. Du var det. Jag antog att jag inte var den enda som ville utforska Gyllenåsernas dal den här mörka och dystra kväll. Det är verkligen kallt här ute, inte sant? Vill du göra oss sällskap? I don't know, do I? Kan ni stanna? Ja. Okej. Okay. Ja, gärna. Ja, jag är lika också. Kom och sätt dig, jajamän. Jag kommer... Oj. Vi typ parkerar våra hästar. I iskalla Dinodalen lurar en varelse som har drivit bort folk alldeles för länge. Man har hittat fotspår lika stora som trädstammar i snön som leder in i djupa mörka grottor, men ingen vågar gå in där. Fotspåren finns ofta precis utanför isenport, som om monstret hade vankat av och an. En del säger att det bara är en björn. Men en björn kan väl inte kasta ner stenbumlingar från en bergstopp? Kan en björn äta tre hästar på en gång? Det är ingen björn, det är snömannen! Det stämmer, Igor. Den simmar under den frusna sjön
slår sina enorma pälsbeklädda klor genom isen och drar ner sitt byte i det iskalla vattnet. Ni kanske tror att snömannen är ofarlig, men varför skulle han då driva bort kalterna från deras hem? Man vet inte så mycket om kalterna som bodde för sig själva i Dinodalen. Bara att de var tvungna att lämna sina hem och låsa in sig bakom isenport, om de än idag vägrar öppna. Vad de än hade sett i Dinodalen skrämde dem så mycket att de inte har vågat öppna porten sedan dess. Trots att det gått många år sedan den kolossala besten såg ströva i den förlorade dalen, viskar invånarna i Västkobbens fiskeby om en varelse som nyligen har börjat plåga Gyllenåsarnas dal. Snömannen från den tiden har kanske hittat ett nytt hem här i skogen. Var försiktiga där ute. Excuse me, fick vi precis en plot point till Dinodalen? Ja. Oh my god! Ja, jag skulle nog vilja säga det. Wow. Alltså, det där var... Kalterna. Ja. Kalterna. De nämnde kalterna. Det var lite kul faktiskt. Very, very interesting. Frågan är om de bara använder det som en cheap thrill eller om det faktiskt ligger någonting bakom det. Alltså man kan ju hoppas att det är någonting bakom det. Mm. Ja, verkligen. Kommer du vart? Jag vet inte vart ni är. Okej, vi följer den blåa facklan här. Ni gick alltså till höger. Ja, precis. Okej, nu lämnade du så ner från himlen här, så nu ser jag dig. Och där är Sture, bra. Ja. Vi trillar lite hejvilt här. Ja. Alltså, ditt spel är för roligt. Ja, men alltså jag orkar. Oh my god. Det där, de där var inte här senast jag red här. These do be looking like ribs, though. Yep. Och nu kommer kråkorna igen. Oh my god, it's so beautiful. Gud, vad fint. Oj, det är. Nu regnar det igen. Jag ser kråkor. Och nu galopperar ni på stället för mig. En åsna! Nu är det en åsna! Undra vad... Nej. Ja. Till höger. Ah, tack. Precis. Varför är det... Jag har inget regn. Jag har massa regn. Men jag har massa, kråkor dock. Jag har en åsna här. Ska vi upp för backen här eller? Odd bara, jag skiter i åsna. Men jag ser ingen jävla åsna. Ja, vi ska upp för backen. Jag fick ingen åsna. Åh. Ska himlen vara svart? Nej, det är häxor där uppe, ser ni det? What? Nej, va? Vadå? Över bron. Nej. Jo. Nu ljuger du. Det var svart. Nej, det är häxor, sådana som är vi... För mig är det bara svart. Måsen. Hej, pumpis. För mig är det det. För mig var det bara svart. Eller är det bara svart. Ja, sen. Eller så är jag blind, jag vet inte. Det kan vara så. Men jag tror inte det. Åh, Kristus i Amalians stjärt. Nu, oj. Rakt fram eller vänster? Rakt fram. Åh, gud. Åh, vilken stor katt! Vadå? Jag ser... Åh, jävla fan i kuklandsbo! Den är inte sådär jättesnabb. Oj, nej, så Sam, dags att nej, men han ser jättegullig svamp. Ut. Han är jättesöt. Jättesöt ju. Han må ha röda ögon, men han kanske bara är lite hög eller något, jag vet. Anna nog är typ på svamparna. Exakt. Nej, fuck i ballens rövhål. Han vill äta mig. Ah! Åh, jävla kulans! Trastocks fan! Oh my god, jag dör! Oj! Du blev fångad av canyonmonstret. Ja. Jag vill ju bara titta på katterna som satt i buren. Ja, jag springer nu. Jag bryr mig inte längre. Jag bara springer. Kul! Ja, för fan! Jag springer igenom här, för jag vill kolla på de här. De har ju masker på sig, maskor. Eller vad det heter. Jag stannade kameran här, då kan jag se dem. De är jättecreepy. Jag tror very, vi ser här. Nu. Åh, jävlar. Men jag kommer bli tagen nu när jag stänger kameran!
Jag vågar inte stänga min kamera, because this bitch is after me. Oh my god. Oh gud, Gunilla, hur ska vi göra det här? Gunilla. Gunilla, vad ska vi göra? Gunilla. What are we gonna do, man? Men Gunilla, jag kan inte klicka på min... Gunilla. Gunilla. Jag får springa tillbaka. Gunilla är en jävla kärring, jag kan inte klicka på henne. Ja, men hon har sina stordagar. Låt henne vara. Oh, just det, jag kan ju gömma mig. Jag kan ju ta kort på bara katten om jag vill. Easy miss. Okej. Okay. Jag har ju ingen katt efter mig. Ah, han äter mig. Ah, han åt mig. Ah, han. Jag tror det, men jag blir fångad av den. Man kan ju ta vänster där på sig, men det kunde man ju inte alls. Jag blev som sagt lurad av dig, Jod. Så jag sprang ju ner till katten då. Jag sa väl inte att du skulle göra det, eller? Nej, men jag råkade göra det, för jag blev ju lite lurad av att, ja, men just det, där stod du. Ja, jag ser, nu står du där. Ja, nu står jag här. Jag ska överleva det här om det är så är det sista jag gör, det så jag... Jag tycker inte om att bli jagad, hörni. Jag kommer, you're safe on. I made it. Jag måste gråta lite grann. Men man kan gå fram lite till katten. Ja, du fick typ inte gå och sitta typ på den, för då tog den dig. Men man kan gå hyfsat nära av. Ja. Hur nära kan man gå då? Testa. Nej, men nej, det är obehagligt. Nej, men typ hit. Lite längre, Odd. Kom igen nu. Nej, jag vill inte. Nu går vi hem. Jag vill inte. Jag är klar nu. Vart ska vi nu då? Åh, men knasdase! Åh! Vad är det? Stenar? Oj, vad många. Men alltså, det där såg inte så bra ut. Nej, det är så... Oh. Jag trodde det var över. Tänk om vi skulle få stenarna i skallen. Ja. Jag har inte ridit åt fel håll denna gången. Vart är fel håll då? Jag red ner vänster. Och vad hände då? Ja, men då fick jag allting baklänges. Jaha. Men jag kommer ju få det nu den här gången också. Fireflies. Åh, här ligger ett träd. Oj, ja, det kom ett träd från ingenstans. Ja, det lade sig ner om inte annat. Ja, han blev lite trött. Det låg redan ner för min del. Jaha. Vad är det här? Kolla där. Min... Jag sa ju att det var häxor. Men jag ser inga häxor. Jo, de är ute efter mig. De hatar mig. Ser du på riktigt häxor? Ja. Det är en röd vägg här för mig. Ja, jag har också det. Ah, häxor! Kan jag prata med han? Jaha, halt! Om du vill korsa min bro och komma i säkerhet måste du svara på min gåta. Okej. Okay. Jag finns... Jag har mycket hellre reda här. Alltså... Säg din. Jag finns alltid där när du är borta. Säg mitt namn så försvinner jag. Vänta, jag står på andra sidan av dig nu. Nej, vi står i varandra. Står du på bron? Nej, jag står framför bron. Ja, jag med. Men du står på bron för mig. Jaha, nej. Nej, nu står du i mig. Jag finns alltid där när du vill. Va? Har ni några förslag? Mitt namn så försvinner jag. Träd, ljus, tystnad eller mörker. Vänta, säg igen. Jag finns alltid där när du är borta. Säg mitt namn så försvinner jag. Träd. Ljus, tystnad eller mörker? Åh, tystnad, va? Eller? Jag tror det är tystnad. Ja, och då kommer ni få obläsa förmodligen. Ja, tystnad. Rätt svar. Du kan gå över till andra sidan. Yay! Okej. Okay. Nu har hunden mörkat här. För Jesus fucking Christ. Okej, okay. Jag må vara ingenting, men ju mer du tar ifrån mig, desto mer växer jag. Tid... Hål, Mr. Sands eller mörker? Fick du en annan gåta? Mm. Men vad sa du? Jag må vara ingenting, men ju mer du tar ifrån mig, desto mer växer jag. Tid, hål, Mr. Sands eller mörker?
Alltså jag skulle vilja säga tid. Tror inte det är rätt. Vet inte. Vänta, jag måste bara... Baby? Yeah. Did the dog fart? Yeah. Yeah, I can fucking smell it. Herregud alltså, det luktar... Åh! Oh. Jesus Christ. Tid eller hål eller mörker. Det är inte Mistress Hands i alla fall. Men ska jag testa tid då? Eller? Eller är det hål? För ett hål är ju ingenting. Ju mer du tar från mig, ju mer växer jag. Hålet blir ju större om du tar från ett hål. Ja. Så det är ganska logiskt också. Vi testar. Ah, rätt svar. Åh, oh, tacka Kristus. Men ja, för nu kommer ju vi åt fel håll. Eller vi kommer ju från andra hållet. Ja, det är det jag menar. Den passar tillbaka oss. Mm. Vart är ni nu då? Vi är på bron. Tillbaka på bron. Tillbaka på bron? Ja. Vi är över trädet igen. Vilket jäkla trä. Som var inom bron. Ja, men jag har häxor på bron. Ja, men kom tillbaka då. Ja, orättvist. Ja. Nej, det är inte orättvist. De är inte snälla. Vi är nedanför lägerelden igen. Okej, men om jag fortsätter på min little road här. Vilken förhoppningsvis väg? Så överlever du. Ja, men nu är jag ju tillbaka under bron igen och ska gå igenom den här kattjosen. Ja, lycka oj, till. Oj, jag trillade stenar. Jajamän. Men då får jag väl springa den här vägen och då kommer jag ju till upp igen. Åh, det fanns inget här svikelse. Ja, men det fanns... springade så kommer jag till er igen, eller? Eller sitter katten där och vaktar? Jag vet inte. Är den slut nu? Ja. Åh. Oj! Nu klickade jag ner hela min grej här. Men var tog ni vägen nu då? Vi är nedanför lägerelden på väg mot portalen som tar oss ut härifrån. Jag flyr nu. Goodbye! Odd är för rädd för att vara kvar. Ja, jag är lite vek om mig. Jag hittade en till katt. En liten. Liten katt. I made it. Vad fan fick man XP för den här skiten? Jag tror inte det. Jag kan kosa med jo, den. Jo, 100 XP fick jag. Jaså? Ja. Fast jag Gunilla är ju fullevlad så det kom inte så långt med. Jag tror inte jag fick någon XP när jag gjorde den. Oh my lordis. Är det ute än eller? Nej, jag väntar på Zoe. Oh. Jag vet inte vart jag är någonstans. Jag hittar inte ner. Ah, oh my god. Stenar. Och där var trädet. Där är du. Här är jag, där var du. Hej, kom ut. Kom in, kom ut, kom titta. Vi kommer och tittar. Ja, Zoe! Ja, man får 100 till hästar. Ja. Varför tar man en fullövlad häst och går in där? Ja, verkligen. Men jag kände att jag hade ju Gunilla av tidigare. Men ska vi köra Gallopers fäste också? Eller jag menar hans race? Ja. Ja. Ska vi vara i grupp? Ja, det får vi vara för jag har redan kört den idag också. Ja, man kör den hur många gånger man vill. Men det finns väl någon tavla eller sådana grejer som det brukar finnas, eller? Jag vet inte. För det här är ju Fågelskrämsåsen. Vi måste göra den och Gallopers resa. Okej, okay, men Gallopers grej, vilket håll är den? Här! Här. Den huvudlöse ryttarens hemska tävling. Exakt. Jag ser ingen tavla. Det är en butik kan... här dock. Mm. Oj, jag åkte in här nu. Ja, okej. Okay. Ja, tydligen så fick man inte rida tillsammans. Men jag rider väl ögonen då. Kan man hoppa in ändå? Oh, nej, det kunde man. Oj då. Jag ser ju för fan ingenting på den här banan. Jag springer in i Jarlaheim. Jag förbannar Jon Jarl som sände mig till döden. Jag vet inte vad det är någonstans. Jag är så creepy och
Jag springer här i tävlingen. Jag är lite konfunderad över Galloper här. För först så är han alltså Jarlheim typ, och saker brinner. Och sen så är han i under jorden i typ Dandal. Och vad är det han har gjort som är så hemskt här? Och sen möter han en enorm hamster. Vad är det som är så hemskt med det? Det är en katt han möter. Är det en katt? Nej, det är ingen hamster, men det ser ut som en hamster. Det ser ut som typ Fripp. Ja. En kvinnlig Fripp. Men för i fan, kan jag bara få springa? Aha, jag visste att du ville döma mig till döden. Var det därför jag hade bra outfit? Ja, men här, när den här vägen går. Ja, men det är ju en Fripp. Det är en vit Fripp. Ja, en kvinnlig Fripp. Ja, och vad fan har hon gjort Gallup, undrar jag. Varför pratar hon för hon hade gjort? Jag vet inte. Jävlar. Och sen varför är han i Dinodalen? Vad har han gjort som är så hemskt? Han bråkade väl med kalterna säkert. Säkert, han och snömannen. Ja. Men det är väl så i kulans kadaver. Aj. De kan ju inte säga att man kan rida ner åt det hållet och sen ändå inte få rida ner här. Nej, det är väldigt elakt. Bananer, det där gick inte så bra som jag trodde. Bananer i pyjamas. Jag gillar inte att de där plattformarna typ rör på sig. Nej, de rörde på sig mer förra året. Och jävlar, var det svårt. Och så kommer en massa klormarker. Åh, jävlar, nu sköt den mig. Jag har ljugat. Jag överlevde. Same. Oj, vänta. Oj. Aj. Jag sitter fast. Jag kan inte styra min gubbe. Inte jag heller. Jag banan inte jag heller. Oh. Det här kan hända på vissa tävlingar. Vad gör man nu då? Ja, då får man logga ut. Ja, vi har liksom inget val. Verkligen. Man tar dina hästar och gör lim av deras hovar. Nej, jag ska lägga alla hagen när jag kommer. Jävla rude alltså. Här var det ben igen. Ja. Har ni sprungit vidare eller? Nu springer jag in i gläntan med massa kråkor här. Vi väntar på att du ska fortsätta läsa. Nej, men jag skippade allting. Jag är så jävla rädd för den här jävla ungen. Vi satt här och väntade på att jag skulle berätta historia här. Liksom. Jag är hemskt ledsen, men jag blev limmad. Okej? Okay? I got glued. På kullen? Ja? Det är någonting här. Är det? Ja, men det är massa ljus där uppe. Det är Jesus. Ja, okej, vad är han här? Ja, det var mer kråkor och massa ben. I en ring. En åsna! Men vad fan, ser ni åsna? Jag har inte fått någon åsna. Man kan prata med den. Åsnan tittar på dig om det vill följa med dig på din terrängrätt. Följ med. Oj, nu händer något. Och den hänger med. Min skärm blev svart för ett ögonblick, men jag vet inte varför. Oj. Vi har en åsna med oss nu. Han galoppar så fint. Nej, men. Genom buskaget här. Oj. I hela friden. Odd håller på att dö. Ja, jag vet inte riktigt vart jag är. Jag blir påkörd av stenar. Okej. Jag vet inte vart jag är. Jag och Zoe är uppe vid borgen. Gud, jag är vid den här stora stenplattan här. Det sitter en katt här. Och ett träd ramlade och tog en... Ja, men ni vet stenplattan. Jävlar, fyrverkerier. Åh, oh my god. Nej, men nu är det kaos här. Jävlar. Nu blir vi jagade av en björn här också. Oh my god, det där såg inte snällt ut. Är det en björn? Ja, vi har en björn. Jag blir överfallen av garn och grenar. Så rude. Och nu är det björnar i den där lilla hagen. Jag blir uppäten av björnen. Oj, nu kommer han. Ni är alltså björn? Japp. Okej, jag är på väg. Jag tog en liten side trip bara. Oj, nu la han sig där. Vi lägger platsen. Okej, okay, alltså,
inte okej. Åh, han ser inte snäll ut. Nej, jag bara stack direkt, men jag, ja, han tog mig. Hey bitch. I'm not talking to you baby, I'm talking to the bear with the red eyes. Ja, åsnan överlever. Oh my god. Oh fuck. Fuck. Jag vill inte ens titta bakom mig. Varför tittar du här bakom? Nej, han äter mig. Han åt mig. Var rädd om Gunilla. Men Gunilla kan inte svänga, hon är så trött efter dagens ridlektion. Jag kan anta det. Oh my god, that's not creepy at all. Oh my god, varför skriker han på mig? Jag har inte tvättat idag, förlåt, I'm sorry. Jag vill jaga dig med en björn. Oh jävlar, jag kom åt också. I made it. Okej, en gång till. Bara en gång till. Bara en gång till. Ni måste inte. Men jag vill göra en gång till. Jag har fortfarande inte fått någon åsna. Jag har med mig åsnan. Är jag med? Jag är sjukt kränkt. Alltså, vad du står på din häst. Jajamän. Men alltså, eller ja. Seriously, nu går vi framåt. Tänk. Nu fick jag XP till min häst. Jaha, jag också, igen. Får man det varje gång? Men gud, nu måste vi hämta våra låglevlade hästar. Nej, jag råkade gå in igen. Jag skulle precis säga att vi kunde byta hästar. Ja. Om vi får det den här gången också, då kan vi anta att man får XP varje gång. Alltså, då kommer jag ju typ stå här med min... Oh my god, jag ser tentakler. Va? Jag såg tentakler. Kom Gunilla, vi kollar. Detta är ormen. Åh gud, nu sätter de fart. Jag såg tentakler, I'm not even kidding. Ja, den håller en båt också tror jag för mig. Om den gör det så är det ormen. Inte det... Oj, oj. Jag ser massa tentakler där borta, ja. Ja. Men kan inte det vara Garnock då? Jo, där. Oh, hey bitch. Åh, vad obehagligt. Åh, vad jag hatar honom. Åh. Och där är båten. Yeah. Det här är ju Garnock, solklart. Ja, men det... Eller är det en orm med väldigt många ben? Med många ben? Åh, gud, vad häftigt! Fan, alltså! Alltså, det här är så coolt! Alltså, brorsans morsa! Gud, vad häftigt! Ja, det är coolt, alltså att de har gjort så att... Ja, de Ja, alltså det är riktigt, riktigt snyggt faktiskt. Nej, det var häftigt. Okej, okay. Storytime. Storytime, vem är det här nu? Du är det... Alonso! Jaha. Det är Raina, eller vad hon heter. Hon heter nog Raina, tror jag. Vad gör du här, Odette, Evelina och Zoe? Du och... Nej, du och Gunilla. Jag kan väl vila en liten stund innan ni fortsätter er resa. Det är varmt och mysigt här vid lägerelden. Jag skulle inte kalla det mysigt, Alonso. Du har ju berättat alla dina bästa spökhistorier för oss. Men du får gärna vara med, Odette, Evelina och Zoe. Om du vågar. Om ni vågar börja vara med, eller? Om du vågar. Nej, för jag är alla vi. Ja, visst. Om du står längst upp på den högsta klippan i Mistfall kan du höra... Men gud vad ni är långsamma. Okej. Okay. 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 Är ni redo? Jajamän. Okej. Okay. Om du står längst upp på den högsta klippan i Mistfall kan du höra skriken från en vilsen själ i vinden. En av de 12 sjömännen som räddades av Inge Varanger precis utanför Jundalurs hamn mötte ett öde mycket värre än drunkning. Matrosen kunde inte leva utan de andra sjömännen, så hon vandrade upp i bergen. Därefter såg ingen henne igen. Men man kunde fortfarande höra henne. Hennes skrik eka genom dalen när hon ropar efter sina vänner. Jag hörde att det var en Jorvik Ranger, inte en matros. För många år sedan blev en ranger inlåst i ett fyrtorn uppe i bergen och förlorade förståndet. När de väl hittade henne var det för sent. Nu hemsöker hennes ande fyrtornet och hennes skrik hörs över Mistfall. Det läskigaste av allt... Dörren var låst från insidan.
Ingen vet varför hon låste in sig själv i tornet. Kanske blev hon omringad av vargar eller ett mycket större djur. En del rangers säger att de har sett en björn större än en shirehäst ströva bland bergen. Om du står på den högsta klippan och väntar på att vinden ska blåsa ner för bergen så kan du fortfarande höra hennes skrik. Oh my god, jag kan se, det är ett mirakel. Oh my god. Ja. Oh my god, menar jag. Oh my god. Finally. Verkligen. Okej. Okay. Tror ni vi får en spindel den här gången? Nej, det vill jag inte ha. Det är ljus där uppe. Oj, jag blev röd. Ja, det blev lite rött. Okej, nu är det kråkor. Kan jag få en fucking åsna? Det var ju den jag pratade om när du sa att Jesus var på kullen. Ja, här är en enhörning. Och det regnar. Oh my god. Åh. Den försvann. Enhörningen, kom till mig. Här är åsna. Ser du åsna denna gången? Ja! Han springer för fullt. Nu ser jag åsnis. Hello. Han följer med denna gången mig? Också. Ja. Åsnan, titta på dig som den vill följa med dig. Ja, följ med mig. Ja, älsklingsåsna, kom. Vadå? Jag kan inte se någonting. Här. Jo. Nej. Spindeltråd. Nej. Jag ser ingen spindeltråd. Alltså jag lovar att jag har det i väskan. Har du spindeltråd i väskan? Ja, för att det glittrade. Så jag klickade på det och så står det spindeltråd, sak, perfekt nät. Det här förmånet har ingen användning, men du kan sälja det i butik för Jovik Shillings 50. Vill jag ju veta vad du kommer möta på. Jag vill inte. Kom igen. Det är ett spöke här borta. Vi har åsne power. Jag vet, jag måste hämta min åsna. Ja, du måste följa med mig för jag är ledsen. Det här då? Det ser ut som hon dansar. Ja, skitcreepy. Jag väntar fortfarande på min tur till toaletten. Jag har väntat så länge. Här är ett utedass, eller hur? Japp. Till mig sa hon att hon har väntat på att gå på toaletten. Jag väntar fortfarande på min tur till toaletten. Här är ett utedass. Alltså, oj då. Stackarn. Ja, verkligen. Poor thing. Hon kanske sprängdes. Här är något mer. Jag har tappat bort min åsna. Vill inte följa med mig? Vad fan var det där? Det var en hund, tror jag. Eller var? Ja. Jag vet inte vad det där var. Okej. Är ni redo alltså, nu då? Alltså är det spindel, då kommer jag skrika. Var beredda. Okej. Är ni redo? Oj, du är bara fullfräsa. Ja, fullfräsa du. Och berätta för oss. Jag har en björn. Jag har också en björn. Vad har du? Jag har också en björn. Har du? Ja. Okej. Okay. Då fullfräsar vi då, bitches. Kom igen. Fuck off! Jag är stenkol nu. Jag är inte rädd för någon fucking björn. Och inte heller hans bror, Torbjörn. Haha! Eller hans kusin, Ambjörn. Nej! You shall not pass, björnjävel. Haha! We made it! We made it! Okay, min åsna får inte med, men har jag... Nej, jag har också tappat min åsna. Min åsna är här. Okej, men nu fick du ha med dig din åsna i alla fall. Det var tur. Ja, jag fick dubbelt upp här. Jag ser någonting. Är det en fladdermus? Ja, men det var ju det här jag menade om att när jag sprang här första gången, då sprang jag åt fel håll. Ja. Så nu måste vi på något sätt ta oss till bron för att sen springa tillbaka här. Ja, höger. Aha. Nu har jag dessvärre häxor över bron. Ja, men nu kommer vi åt fel. Jag har också häxor över bron. Ja, fast jag fick en jäkla dragla på mig. Hur ska jag har häxor över bron. Jag har alltid häxor över den här nedre havsbron. Vad gör man nu då? Jag går över och kastar dem pulver på det som vanligt. Ja, men då kutar vi då. Tjoho! De börjar när bron är slut. Och de bara skrattar. Alltså mitt ljud funkar seriöst inte på den här. Oh, de gjorde ingenting. Ah, jo, du kom då. Det flaskor. Åh, oh, jävlar, nu kommer de. Nu vänder jag. Hej då.
Hej då. Jag åker ner för stupet. Hallå. Jag lämnar er. Adjö. Nej, nej, nej. Oj. Är det meningen att man ska springa tillbaka? Alltså, med tanke på att vi har de här skyltarna i trädet så tror jag att det är meningen att vi ska springa nu, för nu ska ju vi ge de här skyltarna åt rätt håll. Jag sprang ner i björnen igen. Ja, det var ju lite dumt gjort. Men nu kan jag hälsa på björnen som står här och hans bebisar. Ja, det kan du ju göra. Jag har nu gått in i björnen. Jag och björnen är ett. Är ni kompisar nu? Ja, vi har mergeat. Ja, det är bra det. Nu kan jag ta en cool bild på dem. Och han och hans demon babies. Mr. Campbell. Jag slutade med allting, but trust me. Men kan jag få klicka på dig? Nej, då blir det ingen jävla bild på dig, björnjävel. Okej, vart sa ni att ni var någonstans? Vi är vid Mr. Campbell. Vi är vid portalen igen. Okej, jag kommer. Det bara går. Han skriker så jävla högt, den här björnen. Och här ligger den döda björnen. Hur fan ska jag lösa det här då? Jo, jag fick springa förbi. Du kommer förbi. Nej, men är inte det här? Men kolla. Här står jag. Jag slår vad om att du hade kunnat springa iväg snabbare om inte dina pengar tyngde ner dig. Läskigt, James, eller hur? Jag alltså kanske får sälja lite James patenterade monstermedel. Bara 9999 kronor. Om du gillade mina tricks, glöm inte bort att ge mig dricks. Alltså, ja, om du hade något att göra med björnen och häxorna sen. Men jag tror snarare att du hade gjort de här skyltarna. Åh. Okej, om vi får XP nu, då vet vi. Så. Jag fick inte XP. Inte jag heller. Inte jag heller. Attans.